Thalassämi är en sällsynt sjukdom i Sverige. Det drabbar huvudsakligen individer med utomnordisk ursprung och det kan handla om 100 patienter som behandlas av 20 olika hematologikliniker runt om landet. Kännedom om sjukdomen och erfarenheterna om behandlingen är mycket begränsat och det är nödvändigt med samarbete med centra som har erfarenhet och kunskap inom sjukdomen. Det är nödvändigt med harmoniseringen av vård av patienter med thalassemia major runt om i landet. Och flera hematologikliniker i samarbete med Svensk förening för hematologi har vidtagit åtgärder för att öka kvaliteten på vård av dessa patienter. En grupp läkare med erfarenhet inom sjukdomen arbetar nu med att få fram nationella riktlinjer för vård och behandling av thalassemipatienter från anlagsbärare till svårsjuka patienter. Patientinformationsbroschyrer kommer att arbetas fram framförallt för vuxna individer med thalassemi. Kännedom om sjukdomen kommer att öka genom att man har integrerat sjukdomsinformationen i läkarutbildningen och i utbildningen av läkare inom specialiteterna internmedicin och hematologi. Ett nationellt register för vuxna patienter med transfusionskrävande thalassemier kommer att utarbetas och detta register kommer att ha nytta som en kvalitetsindikator i framtiden. Vi kan fortfarande göra en hel del för att förbättra livskvaliteten och behandlingsresultaten hos de här patienterna. Hematologikliniker runt om i landet diskuterar olika åtgärder, till exempel att ge blodtransfusioner på kvällstid eller på helgerna för att garantera möjligheterna för studier eller heltidsarbete för de här patienterna. Sjuksköterskor med ett specialintresse inom området kan utbildas vidare för att förbättra omhändertagandet av dessa patienter och öka informationsflödet till patienter och anhöriga. Genom regelbunden uppföljning, patientinformation, patientutbildning, psykosocial omhändertagning kan vi förbättra följsamheten av behandling hos de här patienterna och förbättra resultatet av behandlingen. Individer som är anlagsbärare för thalassemi behöver känna till tillståndet. Man brukar informera dem att det är en anlagsbärarskap, inte någon sjukdom egentligen. Det brukar inte ge någon symptom eller besvär. Det föranleder inte någon medicinering eller utredning eller uppföljning. Samtidigt är det en ärftlig tillstånd så man behöver känna till det och vid speciella tillstånd man behöver screena anhöriga och syskon till individen för att känna om de är också anlagsbärare. Individer som är anlagsbärare till thalassemi behöver känna till sitt tillstånd. Eftersom om en anlagsbärare planerar att få barn behöver man diskutera med sin läkare angående riskerna för att få ett barn som har en sjukdomsmanifestation eller bli en anlagsbärare. Samtidigt för kvinnor som har thalassemia minor det är bra att känna till tillståndet eftersom under graviditetsperioden om en kvinna blir gravid man kan få försämrade blodvärden och behöver medicineras och behandlas via sin läkare eller gynekolog. I framtiden hoppas vi att många av de här sjukdomarna kan faktiskt behandlas med genterapi. Man kan alltså ersätta eller tillföra en ny gen som producerar det hemoglobin som man inte själv kan producera. Försök har redan gjorts och en del patienter har fått genterapi. Och på längre sikt så tror jag att detta kommer att vara en möjlig behandling för vissa patienter åtminstone. Thalassemi var förut en mycket ovanlig sjukdom i Sverige. Nu när vi har fler patienter med den här sjukdomen så behöver vi som läkare vårdprogram som vi kan följa som hjälper oss att utreda dem, att behandla och följa patienter på ett bra sätt. Det här har funnits nu inom barnsjukvården sedan ganska många år och motsvarande på vårdprogram finns för barn i övriga Norden också. Thalassemi är en av de sjukdomar som behöver ha regelbunden behandling med blodtransfusioner. Men det finns också flera andra sjukdomar som behandlas på samma sätt och med samma behandling med hjärnbindande medicin. Dessa
samlar vi numera i ett register över alla patienter som behöver regelbundna transfusioner. Det här registret är ett stöd för läkaren att veta vilka kontroller man ska göra varje år och ger också möjlighet att samla data på hur det går för patienterna. Vi lär oss mycket om hur behandlingen kan förbättras och vi försäkrar oss också om att alla får en likvärdig vård i hela Sverige. De här behandlingsregistren hoppas vi också ska kunna finnas för vuxna framöver.